sagt, mitt namn är Sandra Besosso och jag kommer från idrotts- och fritidsnämnden här i Karlskrona. Jag skulle vilja börja med att hälsa alla varmt välkomna till Karlskrona, till den här vackra staden mitt i Blekinge. Det är fantastiskt roligt att se att det är så många här idag. Det är inte första gången som vi har inomhus-SM för veteraner i Karlskrona. Många har vi kanske också varit här förra gången. Bakom ett sånt här evenemang så ligger det otroligt mycket tid och slit, ideellt engagemang av friidrottsklubbarna här i Blekinge som samarrangerar det här. Så jag skulle vilja ge en eloge till allt ideella arbetet som ligger bakom här. Sen skulle jag vilja säga några ord om det här med idrott. Idrott är så mycket, mycket mer än bara tävling. Jag vet inte om det var några här som såg dokumentären om Carolina Klüft på TV här om kvällen. När hon sa det att idrott, det måste vara roligt också. Och så sa hon det att motivationen, finns inte motivationen där, så det är ju faktiskt så här hon bytte till längd. Att OS, det är ju faktiskt bara en gång var fjärde år. Och då måste man ju ha, ska man satsa på någonting så måste man ha jäkligt roligt under tiden också. Och det ska det vara. Så det är ju inte bara SM, det är ju en gång om året. Tävling är ju en liten del. Men sen måste man ha roligt på träningen också. Det är också fantastiskt med den här idrottsliga gemenskapen som finns i klubbar och den sociala sammanhållningen. Så det är mycket glädje med idrott. Och sen är det faktiskt också någonting som man kan hålla på med hela livet. Ja, det är fantastiskt. Jag hoppas också att nu när ni är här i Karlskrona att ni passar på att se er om lite här i Blekinge. Och att ni kommer tillbaka. Alltså det är en fantastisk stad med både fina tränings- och tävlingsmöjligheter. Det är också Blekinge Health Arena. Man kan göra olika tester och så vidare. Jag har säkert hört talas om. Så med det här så skulle jag vilja, som sagt, hälsa er varmt välkomna och hoppas att ni åker härifrån och känner att ni har haft att det har varit en rolig tävling. Och det kan ju också vara så här att man har, som idrottare sätter man ju upp olika mål. Och det kan vara så att just idag så slår man sitt personbästa. Men oavsett resultat så hoppas jag ni åker härifrån och känner att ni har haft en riktigt, riktigt trevlig vistelse här i Karlskrona. Nu ska jag lämna över mikrofonen till en av våra sprinters här i Blekinge. Simon Toft som ska sjunga nationalsången. Varsågod Simon.